Vilket fint teleskop! Är det gammalt? Ja, mycket gammalt faktiskt. Det är från 1950-talet. Wow! Det ser riktigt speciellt ut. Har du köpt den nyligen? Nej, det har varit i min familj länge. Det var min farfars. Oj, vad häftigt! Har du alltid varit intresserad av astronomi? Inte alltid, men min farfar älskade stjärnor. Han lärde mig. Vi brukade titta på stjärnorna tillsammans på landet. Det låter mysigt. Varför bestämde du dig för att reparera det? Det stod bara och samlade damm. Jag ville göra det fint igen. Var det svårt att restaurera teleskopet? Lite svårt. Farfar hjälpte mig med de tekniska delarna. Vad gjorde ni först? Först rengjorde vi linserna noggrant. De var smutsiga. Sedan fixade vi stativet. Det var lite vingligt. Jaha, så nu fungerar det igen. Ja, det fungerar jättebra nu. Bilden är mycket klarare. Vilket arbete! Har du testat att använda det på sistone? Ja, förra helgen såg vi månen och Jupiter. Så spännande! Kan man se Jupiter så tydligt här i Uppsala? Ja, ibland. Om det är klart väder ser man flera planeter. Jag visste inte att det gick. Har du något favoritobjekt att titta på? Jag gillar Plejaderna. En fin stjärnhop nära Oxens stjärnbild. Det känner jag igen. De kallas sjustjärnorna, eller hur? Precis. Man ser dem bäst på vintern. Så du och farfar har haft mycket roligt med teleskopet. Ja, många fina kvällar med honom. Det är speciella minnen. Vad fint! Planerar ni att titta på något särskilt nästa gång? Vi vill försöka se Saturnus och dess ringar. Häftigt! Jag har aldrig sett Saturnus genom ett teleskop. Du kan komma nästa gång vi tittar. Det vore kul. Gärna. Jag tar med fika. Stjärnskådning och kaffe. Perfekt. Det låter härligt, Sofia. Vi bestämmer en kväll snart. Tack, Erik. Jag ser verkligen fram emot det. Hej, Anna. Det var så länge sedan sist. Hej, Erik. Ja, verkligen. Hur mår du? Jag mår bra. Och du? Hur är det med dig? Jag mår också bra. Så kul att ses igen. Verkligen. Vad har du gjort sedan sist? Jag har flyttat till Göteborg, faktiskt. Jag jobbar nu på ett litet bokförlag. Vad spännande. Tycker du om jobbet? Ja, verkligen. Jag får läsa många böcker. Låter roligt. Jag har också bytt jobb. Nu arbetar jag som lärare i Malmö. Oj, det är också en stor förändring. Ja, jag trivs mycket bra där. Har du familj i Malmö nu? Ja, jag bor med min fru och våra 2 barn. Vad härligt! Hur gamla är barnen? De är 5 och 7 år gamla. Måste vara fullt upp för dig.
Ja, det är mycket att göra varje dag. Vi brukar gå till stranden på sommaren. Jag saknar havet. I Göteborg går jag ofta till Liseberg. Liseberg är så roligt. Älskar karusellerna där. Jag med. Vet du, det öppnades redan 1923. Oj, så gammalt. Jag visste inte det. Har du kontakt med gamla vänner från skolan? Lite grann. Jag träffade Lisa förra månaden. Åh, hur går det för henne? Hon jobbar på sjukhus i Stockholm nu. Vad bra! Vill du beställa mer kaffe? Gärna. Det är trevligt att sitta här och prata. Ja, det känns som förut. Så många minnen. Vi borde ses oftare, Anna. Ja, det tycker jag också, Erik. Hej, Erik. Jag vill köpa min första grill. Vad tycker du? Hej, Anna! Vad roligt! Vill du ha en kol- eller gasolgrill? Jag vet inte riktigt. Finns det stor skillnad? Kolgrill ger mer röksmak, men gasolgrill är enklare. Röksmak. Det låter gott. Men är kol svårt att tända? Det tar lite tid med kol, men det är mysigt också. Och hur är det med rengöringen? Kolgrill måste ju tömmas på aska efteråt. Det låter lite jobbigt. Är gasolgrill lättare att sköta? Ja, med gasol räcker det ofta att borsta gallret. Jag vill att det ska vara enkelt. Har du själv grill? Ja, jag har en liten gasolgrill på balkongen hemma i Malmö. Åh, trevligt! Vilka tillbehör behöver man köpa? Ett bra grillverktygsset är viktigt, med tång och borste. Och grillhandskar kanske? Ja, absolut. Och en stektermometer är också bra att ha. Hur kan jag grilla säkert? Jag är lite orolig. Placera grillen stadigt och ha vatten i närheten. Använd aldrig tändvätska på gasolgrill. Bra tips! Får man grilla på balkongen i alla städer? Reglerna kan vara olika, särskilt i Stockholm och Göteborg. Jag ska kolla med min hyresvärd då. Ja, det är klokt. Vad gillar du mest att grilla? Jag vill prova både grönsaker och kött. Då funkar båda grilltyper. Men gasol ger jämn värme. Jag tycker grillade majskolvar är supergott. I Sverige grillar vi ofta korv och lax också. Grillfest låter så trevligt på sommaren. Ja, vi grillar mycket på midsommar och kräftskivor. Jag längtar redan. Finns det små grillar också? Ja, det finns små bärbara modeller om du vill resa. Tack för alla tips, Erik. Du har hjälpt mig mycket. Varsågod, Anna. Lycka till med grillköpet. Vi kanske kan grilla tillsammans någon dag. Ja, gärna.
Säg bara till när du köpt din grill. Hej! Är det första gången ditt barn simmar här? Hej! Nej, Ellen har gått på simskola i 2 terminer. Din son är också med i gruppen, eller hur? Ja, det stämmer. Min son heter Lukas. Han är 6 år. Vad roligt! Ellen tycker det är kul med vatten. Lukas också. Han vill leka i vattnet hela tiden. Har du märkt hur tålmodiga simlärarna är? Ja, verkligen. De är väldigt bra med barnen. Det är viktigt att lära sig simma tidigt i Sverige. Ja, det finns ju så många sjöar och hav här. Precis. Vi bor nära Mälaren, så simma är viktigt. Vi brukar åka till Vättern på sommaren. Fint där. Där har jag varit med min familj förra året. Vi brukar också gå till badhuset när det regnar. Det är smart. Badet här är populärt på vintern. Hur organiserar ni vardagen med aktiviteter? Vi turas om att hämta och lämna Lukas. Min fru jobbar i Uppsala och jag i Västerås. Oj, då har ni mycket att pussla ihop. Ja, ibland känns veckan som ett stort schema. Vi gör ett schema på kylskåpet hemma. Ellen har dans på tisdag och simning på torsdag. Lukas vill spela fotboll också till hösten. Det gäller ju att hitta balans. Verkligen. Man vill att barnen har roligt, inte stress. Planerar ni resa på sommarlovet? Vi ska till Gotland med husbil. Har ni några planer? Vi stannar hemma och besöker Astrid Lindgrens värld. Det ska bli spännande för Ellen att se Pippi där. Kul! Visste du att Pippi Långstrump är känd i hela världen? Ja, Ellen älskar att läsa om Pippi och Emil. Vi läser också Astrid Lindgren hemma på kvällarna. Titta, nu verkar lektionen vara slut. Hej! Hur gick din första dag på jobbet? Hej! Det gick bra, men jag var lite nervös i morse. Jag visste inte riktigt vad jag skulle ta på mig. Du ser professionell ut idag. Fin blus. Tack! Jag valde en blå blus och svarta byxor. Ja, det passar bra här på kontoret. Hur var teamet? Alla var väldigt vänliga. Anna visade mig runt. Hon visade mig också var köket och muggarna är. Ja, kaffemaskinen är viktig här. Jag drack faktiskt mitt första svenska kaffe idag. Vad tyckte du? Vi svenskar älskar kaffe. Det var starkt, men gott. Jag gillar kaffepausen. Fikapausen är nästan helig på arbetsplatsen. Jag märkte det. Alla samlades i köket vid 10. Och sen igen på eftermiddagen. Ja, vi har ofta 2 fikapauser varje dag. Hur var dina arbetstider idag? Jag började klockan 8 och slutade 4:15.
Det känns lagom. Inte för tidigt, inte för sent. Vi är ganska flexibla med tiden här också. Det gillar jag. I mitt förra jobb var tiden strikt. Så, vad gjorde du till lunch? Jag åt i matsalen med några kollegor. Vi åt fisk och potatis. Väldigt svenskt. Ja, fredag är ofta fiskdag i skolor och företag. Intressant. Jag visste inte om den traditionen. Du lär dig snart fler svenska vanor, tror jag. Jag hoppas det. Gruppen verkade sammansvetsad. Vi har ofta aktiviteter tillsammans efter jobbet. Det låter kul. Jag ser fram emot att vara med. Tack för att du pratar med mig idag. Såklart. Välkommen till teamet, Maria. Hej! Vilket fint litet segelbåt du har där. Hej! Tack. Det är en modell av min riktiga båt. Åh, du har en riktig segelbåt. Vad spännande. Jag älskar att segla här på havet utanför Ystad. Jag har aldrig varit på en segelbåt förut. Du borde prova. Det är roligt och känns så fritt. Är det inte svårt att styra båten? Nej, om vinden är lugn är det ganska enkelt. Man måste kunna ord som segel, roder och båt. Vad betyder roder? Roder är det man styr båten med. Som en ratt. Aha, och seglet, är det svårt att hantera? Inte så svårt. Man hissar seglet med ett rep. Blåser det ofta starka vindar här? Ibland, men oftast är det en lagom bris. Vind är viktigt för segling, annars går det långsammare. Hur håller du dig säker på vattnet? Jag har alltid flytväst och kommunikationsradio. Man måste också kolla vädret innan man åker ut. Har båten mycket utrustning? Ja, det finns ankare, kompass och ibland GPS. Har du seglat långt någon gång? En gång seglade jag till Bornholm. Det var häftigt. Oj, det är långt. Tog det lång tid? Ja, det tog nästan en hel dag dit. Tycker du havet är skrämmande ibland? Lite grann, men om man är försiktig går det bra. Man måste lära sig några manövrer, som att gira. Vad betyder gira? Det betyder att svänga båten med hjälp av vinden. Jag lär mig mycket av dig. Tack för att du berättar. Varsågod! Vill du följa med ut någon dag? Gärna. Jag vill gärna prova att segla. Kul! Segling är en stor del av svenska sommaren. Då hoppas jag på bra väder och lagom vindar. Hej! Vilket vackert ställe det är här vid sjön. Hej! Ja, det är riktigt fint. Välkommen till reservatet. Tack, jag heter Jonas.
Är du ansvarig här? Jag heter Anna. Ja, jag jobbar här som naturvägledare. Jag såg många rosa fåglar med långa ben nyss. Du menar flamingor? De häckar här på våren och sommaren. De ser så eleganta ut när de går i vattnet. Visst är de. De söker mat i sjön och vilar på sandbanken. Var kommer de ifrån? Finns de alltid här? Nej, flamingorna migrerar från Sydeuropa på våren. Flyger de långt under sin migration? Ja, ibland flyger de nästan 3000 kilometer. Oj, det är imponerande. Är de hotade? Inte i Europa just nu, men deras habitat måste skyddas. Vad gör reservatet för att skydda dem? Vi har särskilda zoner där fåglarna inte störs. Vi arbetar också med utbildning och guidningar. Hur länge brukar flamingorna stanna här? Oftast från april till september. Sen flyttar de igen. Kan man se fler fåglar här på vintern? Ja, då kommer andra arter som svanar och gässen hit. Jag har med mig kikare. Får jag använda dem här? Självklart! Det är det bästa sättet att se fåglar på avstånd. Behöver man vara tyst när man observerar dem? Ja, gärna. Flamingorna är känsliga för höga ljud. Jag visste inte det. Tack för tipset. Varsågod. Visste du att flamingos rosa färg kommer från maten? Nej, vad intressant. Vad äter de då? De äter små räkor och alger med mycket karoten. Kan barnen komma hit och lära sig om fåglarna också? Ja, vi har ofta skolklasser och familjer på besök. Jag tror att min systerdotter skulle älska det här. Det är en perfekt plats för naturälskare i alla åldrar. Tack för all information, Anna. Det var roligt att prata. Tack själv, Jonas. Hoppas du får se många flamingor idag. Hej, Anna. Hur var din helg? Hej, Erik. Den var speciell. Jag sov i ett fyrhotell. Ett fyrhotell? Det låter spännande. Var låg det? Det låg vid havet utanför Göteborg. Så mysigt. Wow. Jag har aldrig varit i en fyr förut. Det var min första gång också. Fönstren var runda. Så coolt. Hur såg rummet ut? Rummet var litet, men väldigt mysigt. Mycket trä. Det fanns en stor säng och marin inredning. Jag älskar sjötema. Var det kallt där? Lite kallt på natten, men mycket tecken fanns. Hörde du havsvågorna? Det var så lugnande. Svårt att sova när allt var tyst. Så härligt. Var det utsikt över vattnet? Ja, från det runda fönstret såg man havet. När solen gick upp var det magiskt. Jag vill också bo i en fyr någon gång.
Du borde verkligen testa. Så annorlunda från vanliga hotell. Hur länge har det varit ett hotell? Bara 10 år. Förut bodde fyrvaktare där. Fyrvaktare brukade jobba ensamma och tända fyren. Vilket speciellt jobb. Drömde du något konstigt där? Ja, jag drömde att jag var en sjöman på väg till Island. Ja, roligt. Åt du något gott där? Frukosten var färsk fisk och nybakat bröd. Fanns det många gäster? Nej, bara 4 rum. Det var lugnt och tyst. Det låter perfekt för en paus från vardagen. Ja, och man känner sig nära naturen. Jag tog många bilder. Vill ni se dem? Gärna. Nästa gång vill jag följa med. Då bokar vi fyrhotellet tillsammans. Vilka fina svampar! Har du plockat dem själv, Erik? Ja, Anna. Jag började samla svamp förra hösten. Oj, hur började du intressera dig för svamp? Det hände under en vandring i skogen nära Uppsala. Jag såg några färgglada svampar längs stigen. Var du inte orolig för giftiga svampar? Jo, jag var försiktig. Jag började läsa om svampar. Sen köpte jag en svampbok med bilder. Smart! Vilken var den första svampen du kände igen? Kantarellen. Den är gul och luktar så gott. Kantareller är verkligen en svensk favorit. Ja, de är jättegoda i soppa. Och på smörgås. Brukar du gå ensam ut och plocka? I början gick jag ensam. Men nu ibland med vänner. Det är roligare tillsammans tycker jag. Men jag har aldrig plockat svamp förut. Är det svårt? Nej, inte alls. Man behöver bara lite tålamod. Finns det många olika svampar i den här skogen? Ja, här finns trattkantarell, soppar och krämlor. Soppar? Vad är det för slags svamp? En släkt svampar som ofta är ätliga och ganska stora. Är det sant att svamp växer mest efter regn? Ja, precis. Regnigt väder ger mycket svamp. Har du någonsin hittat en riktigt stor svamp? Ja! Förra året hittade jag en jättestor Karl Johan. Jag skulle gärna lära mig mer om svamp. Du kan följa med mig någon dag. Jag visar dig gärna. Det låter kul. Kanske tar vi med en termoskaffe också. Absolut. Fika i skogen är bäst. En svensk tradition. Kan man laga mat direkt här om man vill? Man får, men det är viktigt att vara försiktig med eld. Jag tänkte på svampsås. Det vore gott. Verkligen! Vi kan laga svampsås nästa gång. Tack för alla tips, Erik. Nu blev jag sugen på att plocka.
Det gläder mig. Skogen har så mycket att erbjuda. Hej Erik! Har du sett vad Karin har lämnat idag? Hej Anna! Ja, vilken fin korg med grönsaker. Hon odlar morötter, tomater och potatis i sin trädgård. Wow, det ser riktigt färskt ut. Har du smakat dem? Ja, hennes tomater är fantastiskt goda varje sommar. Hon brukar faktiskt ge oss grönsaker nästan varje vecka. Vad snällt av henne! Det känns lyxigt med egna grönsaker. Verkligen! Hon säger att jorden här är extra näringsrik. Kanske är det därför allt växer så bra hos henne. Ja, och hon använder aldrig bekämpningsmedel. Det är bra. Ekologiskt är bäst, tycker jag. Jag håller med. Barnen gillar att hjälpa henne ibland. Det är bra för barn att se hur mat växer. Ja, och Karin lär dem mycket om naturen också. Visste du att hennes morfar startade trädgården? Nej, det visste jag inte. Hur länge har den funnits? Trädgården har funnits i familjen i över 50 år. Imponerande. Det är som en liten bit lantliv mitt i stan. Ja, och jag tycker det är så mysigt med hennes bärbuskar också. Jag har smakat hennes jordgubbssylt. Den var jättegod. Hon sa att hon ska göra sylt på vinbär snart. Då får vi hoppas på ett smakprov igen. Karin gillar ju att byta recept med grannarna också. Vi borde fråga henne efter ett sopprecept någon dag. Bra idé! Hemmagjorda soppor med färska grönsaker är bäst. Du kan ta några morötter om du vill. Tack så mycket. Jag kan laga morotssoppa imorgon. Säg till om du vill ha lite dill till soppan också. Det vore perfekt. Tack för erbjudandet, Anna. Det är så trevligt när grannarna hjälper varandra. Jag håller med. Det gör kvarteret ännu mer hemtrevligt. Vi ses imorgon, Erik. Hälsa till familjen. Tack, Anna. Ha en fin kväll.